Okej, alla moderater. Fredrik Edder här från Jobbgrillen. Jävligt snabba på att lägga upp några kaxiga filmer på nätet mot Socialdemokraternas förslag. Men ni är inte lika snabba på att fixa jobb åt ungdomar. Jag menar, ni har haft makten de senaste åren. Kolla hur det ser ut. Ungdomsarbetslösheten är skyhög. Vad ska ni göra åt saken? Har ni något förslag? Försök göra en kaxig film om det då.